På påskdagen ger mörkret vika. Uppståndelsens glädje fyller våra kyrkor. Orglarna ljuder igen. Det svarta byts till vitt. I trädgården skinar solen. Stenen framför Jesu grav har rullats bort. Han är inte här. Han har uppstått, säger en ängel. Under de följande dagarna visar sig Jesus för sina lärjungar. Döp och lär säger han. Och jag är med er alla dagar till tidens slut.